igen snabbt. Det var varmt. Aj, satan, det brinner. Min stackars grillpinne vill inte det där. Min stackars hand, vill du verkligen klaga? Ja. Aj. Nu med ljudeffekter. Kan jag få tillbaks pinnen nu, Cesar? Nej, jag har ont. Enoch. Fan. Spin it. Det brinner inte lite heller. Den brinner lite. Har du den där planen att... Jag tog ett kort för det var så här, det var låga. Det var ju ganska suddigt att köra fota i den här värmen. Aj, aj. Det är därför man filmar. Ja, ursäkta mig. Filma i den här värmen. Danta för låda där sen. Så fort han har flyttat sig upp till tallriken. Värm. Och hans vän bacon. Han kan värma en. Det är skönt ovansinn om min burgare börjar bli grillad. Det är ett bra tecken.